Vi har kallat det här Fortsätt simma. Leif hade ju en karriär som simmare en gång i tiden. Ja. Han fick sin start på Teatergalleriet 83 och du har ju inte någon formell utbildning. Nej, jag är autodidakt som det heter så fint. Sen, jo, men jag har gått 3 teaterutbildningar. Vilka då? Vadå? Jag gick MBVs teaterverkstad, nykterhetsrörelsens, som var ganska, det var som Kalle Flyga kan man tänka. Och så gick jag Kulturama och så gick jag en ytterligare Kulturama-utbildning. Det var en journalist som hette Marianne som hade gått samma klass som mig där i trean. Och hon berättade att jag kommer aldrig glömma dig, Liv. Du gick alltid upp på enda roliga timmen och bara spexade så här. Och då så knackade jag på dörren och så hörde jag dem viska. Och så vände sig både Birgitta och den här läraren då till mig och sa, Leif, kan du komma? Ja. Gick jag ut i gången och så säger den här läraren så här, jo, jag har hört att du är bra på att spela teater. För jag var spexaren då. Så här. Skulle du kunna tänka dig att göra en roll i julspelen? Så det var min första roll då. Och där närde mitt teaterintresse. Alltså jag blev besatt av det här. Och sen i fyran, då var det en sån här enkät som det heter. Vad tycker du om för färg och för mat? Och vad vill du? Bla bla. Och sista frågan var, vad vill du bli när du blir stor? Då skrev jag skådespelare eller porrfilmsfilmare. Och jag fick sån jävla utskälld morsan. Vad helvete, helvete. Men jag blev inte porrfilmsfilmare, jag blev skådespelare. Tack och lov. Jag har varit utanför på det sättet att jag inte haft en, jag har inte kunnat vissa saker. Alltså jag är inte lika litterärt bildad som många av mina kollegor är. Jag har någonting annat. Utan man närmar sig rollen underifrån. Va? Den vanligaste frågan man får är så här, hur fan lär ni texten? Jag menar, så jag sa det i en intervju en gång också. Så här, men vad fan läser texten? Som kör buss. 55 kör du ena dagen, sen dagen efter kör du trean och sen fyran och 66. Du kan inte fråga så här, ursäkta mig medpassagerare, var ska jag åka nu någonstans? Kan du inte göra, du måste ju veta hur du ska åka. Så det är samma med text också, man lär sig. Det är jätteenkelt. Det är inte det som är svårt, det svåraste är att skapa en karaktär. Var den människan kommer ifrån, var den bor, första kärleken, vad den gäller för musik, alltihopa. Så ska man kunna fråga en skådespelare som gör en dags roll som spelar busschaufför. Så man bygger ett liv. Man bygger ett liv av karaktären. Ju större roll du har, ju mer karaktärsbeskrivning. Och det gör man bara själv. Tillsammans med regissören också i och för sig. Teater är annorlunda, för teater är en process. Där möts du varje dag från manus, det heter kollationering. Du har manus i handen så här och sen så bla bla bla, ja, bla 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 bla. Där växer du fram. Där växer du fram på ett annat sätt. Tillsammans med en samman. Jag vet inte om vi talar med det där. Så tar du ut det först. Och sen när en har sagt sitt. Då går nästa fram. Så fort den har pratat klart om att hända. Går nästa fram. Så precis samtidigt som den är klar med dig. Jag kör ju payback time som det heter. Jag undervisar ju. Alltså åker runt till skolor och sånt där. Och gör det faktiskt helt ideellt. Jag har varit i Rosenskolan 4 år i rad. Vi måste alla hjälpas åt för att göra samhället mer empatiskt. Vi måste alla hjälpas åt att berätta historier. Vi måste alla hjälpas åt att ta hand om varandra. Vi måste alla hjälpas åt att öppna dörrar och lyfta på arslet för en gravid kvinna eller en handikappad man. Alltså, alla måste hjälpas åt. Tänk på vad jag har sagt lite grann. Prata utåt, ta det lugnt och utåt. Inte be om ursäkt. Ingen av er behöver be om ursäkt. Tvärtom. Var stolta. Här uppe står folkslag från Syrien, Turkiet och Irak. Men vi är inte rasistiska mot varandra, utan vi hjälper varandra. Eftersom det är ingenting som kommer efter döden, så ska vi alla försöka leva lyckligt. Var tålmodiga, problem kommer och går, men sekunder som går kommer aldrig tillbaka. Livet är ändå det enda vi har och det längsta vi ser. Jaha, vi slutar. Nu är slut, Leif. Tack ska du ha. Jag måste säga, jag är jättetacksam och glad för att jag fick komma ner till dig. Tack så mycket. Ja, tack för att jag fick komma. Tack så mycket.